One, two, three, four. Stefano. Vad i helvete! Ska jag väcka dig? Gå fan, väcker mig eller? Du sa att jag ska väcka dig precis klockan 10. Fram! Det är ett driv, men! Sover alltid då? Sen ska det är fint väder och sol. Jag kan fan med sova så länge, men! Ska du få mig? Jag ska vara jobbig i dag! Det är inte sol lite. Fan! Kom an! Spill det! Spill det! Vi lever och inte får med ström! För det blir bara ström när du spyr det! Det är en som betalar ström med regnet, okej? Okay? Pappa som betalar den här. Hej helvete, jag sagt om jag brukar en elektrisk dammersnö. Jag sa nästan på ström med regnet. Hey, kan du ta den? I helvete! Ger du mig kallt vatten? Du sa jag skulle ge dig kallt. Fan, du är någon våt! Se här då! Kom i helvete ur det här! Kan vi ha det med den här? Är det bara vatten? Är det för kallt vatten? Det är inget det går för mig! Ha det jag! Sådda! Är du rik eller? Rik eller? Fan, vi driver! Helvete! Våt, okej? So good, you're lying here next to me. Oh, what a groove. You have no idea how it feels. My hands just won't keep still. I love you, baby.
Är hur du är så sensitiv? Nej, helvete, jag har sagt att hon brukar jävla förbanna. Du ska få jobb i dig. Du ska få jobb i dig. Sol ute.